Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Nu sitter vi här med Leo Karlsson, Örebros stjärna. Tjena. Vad är känslan för idag mot Timrå? Det känns bra, får du komma vinna. Hur många mål ska du göra? Ett idag tror jag det blir. Ja, det blir bra. Vem tycker du är roligast i laget? Roligast? Det är en bra fråga. Jag säger Holma. Okay. Tjena, tjena. Här sitter vi med Backström. Ja, tjena. Du har en ny frisyr. Är du nöjd över den? Ja, den duger. Ja. Vem tycker du är argast i laget? Oj, argast. Det måste nog vara Holma, tror jag. Okay, vem tycker du är gladast? Oj, måste fundera. Det måste vara Jonas Arnsen, tror jag. Han är alltid glad. Tjena, tjena. Här sitter vi med Matti. Tjena, hej. Hur tycker du att jag ska skrika ditt namn ikväll? Nej, men du har gjort det tidigare sånger och jag tycker du gör ett fantastiskt bra jobb. Så fortsätt bara så som du brukar, så blir det bra. Det gillar publik. Som Kristoffer Mastomäki. Ja, men det blir bra. Det går hem hos publik. Här sitter vi med Linus Öberg. Hej, hej. Vem tycker du är mest fåfäng i laget? Ja, men det är Backström såklart. Vad tycker du om hans nya frilla då? Ja, men det är något nytt som jag inte sett tidigare här i omklädningsrummet. Så att, men den har väl lyckats helt okej med, tycker jag ändå. Jag gillar den förra bättre. Okay. Tjena, tjena. Här sitter vi med Elias Eksson. Tjena. Båda har ju bott i Hällefors kommun. Vem tror du är den största profilen av oss två? Ja, men det tror jag du faktiskt. Det tror jag med. Vilken tröja tycker du är snyggast? Röd eller den svarta? Svarta är snyggast, ja. Det är klart. Vem skulle kunna bli statsminister? Ja, det är ju Marcus Hardgård, helt klart. Tjena, tjena. Här sitter vi med Holm. Vi har hört att några tycker du är argast och roligast. Hur går det ihop? Jag tror det beror ju på lite hur man sover på natten. Så har jag fått en bra nattsömn, så då brukar jag vara på rätt bra humör. Ja, det är bra. Det kan vara så. Men du får bäst lag, tror jag. Hur känns det? Det vet jag inte. Det vet jag inte. Jag tycker vi har Leo här som får axla den rollen, tror jag. Tjena, tjena. Här sitter vi med Arnsson. Du kommer ju från Norge, så jag tänkte att det var en Norge-historia. Ja. Vet du vad man kallar smarta personer i Norge? Nej, vadå? Turister. Nu är vi inne i tränarrummet och ska få reda på vem som ska stå idag. Vem tycker du ska stå? Jag tycker att Arnsson ska stå idag. Arne, för att han var bäst förut. Då kör vi på det. Tjena, tjena. Nu sitter vi här med Tobbe Termell. Det går rykten att du är bäst i laget på, eller Örebro Hockey på paddel. Vad tycker du om det? Nej, jag tycker det är ett bra rykte. Och det är faktiskt sant också. Så att ibland kan ju rykten vara lite sådär att de inte är sanna. Men i det här fallet så stämmer det. Nu står vi här med Niklas Eriksson. Vad är taktiken för ikväll? Men vi ska försöka spela som vi har gjort nu under ett par veckor när vi har varit framgångsrika. Så att vi ska inte ändra så mycket i vår taktik, utan mer vad vi säger ofta ordet konsekvent. Att man ska göra samma saker som vi har gjort, och det ska vi försöka göra idag också. Vi ska vara konsekventa. Tjena, tjena. Här sitter vi med Nyman. Vad gör vi så framgångsrika i boxplay? Det är många saker. En av sakerna är att vi är väldigt aggressiva. Sen så är grabbarna ruggigt duktiga på att blocka skott också. Så att vi offrar oss för att kunna stänga ner i boxplay, verkligen. Det är bra. Vad skulle du valt? Rädda alla katter, hemlösa katter eller 100 miljoner nu? Oj, oj, oj. Nu kommer de svåra frågorna, märker jag. Jag säger ändå att jag är ingen kattfantast. Jag skulle välja de där 100 miljoner. Var det 100 miljoner? Ja. Oj, oj, oj. Då kan jag rädda alla katter också. Det är mycket pengar. Det skulle jag också gjort. Vad skulle du välja? Vara världens coolaste rockstjärna eller världens bästa hockeyspelare?
Nej, jag skulle välja hockeyspelaren. Det är grymt kul att spela hockey. Ja, det skulle jag med. Ja, bra. Vad skulle du helst välja? Vinna SM-guld med Örebro eller vinna Tour de France? Oj, oj, oj. Det var ju så då, men i och med att det här är en intervju i Örebro Hockey, då säger jag att vi är nästan guld med Örebro. Det låter bra.